heter jag och det är jag som är ägare av Garaget CrossFit. Jag är utbildad coach och legitimerad fysioterapeut. Och jag tänkte berätta lite grann om våran mammaträning som vi har här på Garaget. Vi har 2 gånger i veckan gruppklasser för gravida och nyblivna mammor. Vi tränar på måndagar och torsdagar klockan 10-11. Så det är ganska lugnt här då och bebisarna är såklart välkomna att följa med. Och de här mammagrupperna tränar tillsammans i 8 veckor. Och vi har mammagrupper som startar kontinuerligt. Hej, Jakob heter jag och är legitimerad fysioterapeut och huvudcoach här på Garaget CrossFit. Det är jag som håller i mammaträningen här för våra mammagrupper. Jag tänkte förklara lite hur träningspassen ser ut generellt när vi kör de här kurserna. Passen ser ut så att vi fokuserar på baslyften. Och baslyften involverar framförallt marklyft, knäböj och även pressövningar som bänkpress, striktpress och mycket överkroppsstyrka också. Med de här övningarna så är fokus på att träna upp hela kroppen och helkroppsstyrkan och att vi anpassar efter varje individs nivå. Så om man besvär med en övning eller så finns det alltid möjlighet att anpassa och jag som coach kommer ju alltid hjälpa er att hitta rätt sätt att göra övningar för er nivå och så. Och varje pass innehåller också en konditionsdel. Och den är ju oftast CrossFit-inspirerad och är anpassad efter att blanda lite styrka och kondition i ett. Så att vi har en progression i träningen och inte hoppar in och direkt gör det tuffaste inom CrossFit. Utan vi bygger upp stadigt under de här veckorna till att klara av att köra CrossFit-träningen. Så. Har du varit osäker på om du kan komma igång med styrketräning eller vilket styrkeupplägg eller träningssätt som man ska välja efter graviditet eller under graviditet, så tveka inte att höra av er så kan vi definitivt hitta en lösning som passar dig för passen och så. Så missa inte nästa uppstart av Mamma CrossFit hos oss på Garaget. Du hittar anmälan och all information på vår hemsida garagetcross.